Hej och välkomna till Teknikveckan. Peter S heter jag. Och idag ska vi laga lite mat. Ja, men det kan väl vara härligt. Så här framför mig har vi vispgrädde, crème fraîche, dubbel, ris, basilika och blomkål. Samt 3 paket färdigskivad kyckling. Varför färdigskivad, undrar ni? För att jag har 0 tålamod i köket. Jag vill bara att det ska gå snabbt och det ska bli gott. Och gott det kommer det bli med denna basilika kyckling. Vi börjar med att hälla upp lite redan varmt vatten. På så sätt spar vi energi. Lite lagom mängd ris. En lagom mängd salt. Sätter ner värmen och så låter vi det sjuda. Stora grytan. Sätter på lite värme. Bryn till första omgången. Under tiden. Så ska vi hacka lite vitlök. Eller rätt mycket vitlök. Ta en tallrik. Lägger den första brynta delen av kycklingen här. Och lägger i andra omgången. Och i med det sista omgången. Och bryna. Vi tar ut den sista kycklingen. Och i med vitlöken. Här gäller det för att det inte blir för varmt, va? Vi vill inte att det ska brännas vid. Ett gäng teskedar chilipulver. En helskotta massa grädde. Crème fraîche. Vi ska låta det här koka upp igen. När det kokar så tar vi ner det igen här. Så. Ner till puttringsnivå. Och sen in med lite tomatpuré. Och så kycklingen här. Och sen ska vi hacka basilika. Vad i... Jag köpte den nyss. Ja, det var det jag skulle säga i alla fall i manuset. Men jag köpte den för typ 2 veckor sedan. Då jag egentligen skulle ha spelat in det här. Poängen är i alla fall. Man köper så här fräsch basilika. Det känns väl som att det blir gammalt ganska snabbt. Och givetvis att man ska ge det vatten och helst plantera det och sådär. Men det finns en bättre teknisk lösning som jag har testat länge här nu i flera månader. Så låt mig klippa till hur det såg ut för några månader sedan. Och här har jag en Click and Grow. Och den här finns i 2 varianter. En med 3 sådana här poddar. Och en som är 9. Ganska stort den som är 9. Det är alltså där någonting. Den här ska ju då göra väldigt enkelt att både odla olika kryddor och även hålla dem vid liv. Och det är oftast det som är problemet. Odla kryddor kan man ju lösa genom att bara gå och handla dem. Som den där busken jag visade innan. Men hålla dem i liv, ja, det ska bli intressant. Och den här fungerar på så sätt att det finns de här poddarna här. Lock. Så vi har den här. Vi har den här och vi har ytterligare ett litet lock. Här kan vi skriva namn på vad det är för krydda. Gärna med en penna som går och surra bort kan vara. Och sen så har vi då lite olika. Här har vi basilika. Vi har romansallad. Chilipeppar. Rolig den. Och koriander. Så vi då börjar med att plocka ut alla de här. Och nu är det dags att välja vad vi ska. Jag tänker basilika, jag tänker romansallad och ligger bra där chilipeppar. Och så är det dags att öppna. Och då är det ju så här att det är 3. Oj vad de sitter. Så det gäller att vara lite försiktig här och inte göra som jag gjorde nu. För att de här är återförseglingsbara. Då vill vi öppna upp den. Så. Nu då, det ska gå bra. Stoppa in den där. Och sen på med locket. Och sen trycker vi in dem. Alltså. Öppna upp. Försiktigt. Ta ut den. Stoppa ner. På med locket. Och så ner i byttan. Och när sista är på plats så ska de här
locken på. Och de ska bara sitta på tills man når taket här. Slutligen ska det här flötet i där. Och sen så häller vi på vatten. Till flötet går upp precis i mitten så. Det blev det till och med lite för mycket. Men det får det klara. Och sen så ska vi flytta den dit där den hör hemma. Bredvid kaffebryggaren. Och då var vi igång med trädgården här. Hur lång tid tar det då, undrar ju framförallt jag. Och då finns det en app där vi... Den har liksom ingen koppling till den här mer än tidsmässigt då. Så vi lägger till själva trädgården och sen så även plantorna då. Och sen så får vi reda på när de blir klara och processen däremellan. Och sen kan vi göra noteringar och sånt varför vi nu skulle vilja göra det. Men det finns. Så låt oss vänta här ett litet tag. Under tiden de här fick växa lite så hamnade de här vid fönstret ändå. Och vi kan ju se vad som har hänt här. Den här salladen, den har börjat gå upp i taket. Medans den här är redo då att ta bort minitaket. Och för att de då inte ska växa upp här då, så tar vi enkelt loss den så. Så sätter vi dit den här då och upp med den. Så, titta! Vad nice! Ni ser att jag var lite sent på det. Det här var inte det här bladet så bra av att växa upp i lampan. Vi avvaktar lite till här. Se så det växer till sig. Och sen så ska det lagas mat. Medan det puttrar i 12 minuter så tar vi fram parmesan här. Konstigt. Det verkar ha varit en mus som har varit framme och tagit lite. Det ska vara en lagom mängd parmesan. Och som ni alla vet så finns det bara en lagom mängd parmesan. Och det är all tillgänglig parmesan. Sådär, nu ligger maten och puttrar. Osten är uppriven, den ska bara vändas i och sen så är det klart. Så en månad med den här finns det lite att orda om. Först och främst så har vi hamnat lite osynk här. Det är nämligen så att basilikan växtes upp snabbt som bara den. Och den blev också, den drog mycket vatten. Det var att lägga nytt vatten varje dag. Så precis som man ska göra med dem vi köper så fick jag plantera om den till en riktig kruka. Men det finns ändå någonting med att ha odlat det själv och sen ta det vidare. En känsla som jag nog inte trodde att jag hade inom mig. Tillbaka till Click and Grow. Så då fick jag då fixa en ny basilika här. Och sen så därefter så blev romansalladen klar ganska omgående. Och den skördar man ju nästan direkt omgående. Båda har lite problem att liksom få starka, jag vet inte, fötter. Man har lite problem att stå upp här. Och det har ju att göra med säkert att den här ligger så högt upp nu. Och det gör den just för att chilin här inte alls har växt i samma takt. Inte ens i närheten. Detta är då den första plantan. Det går inte riktigt att odla olika som växer olika snabbt. Så. Utan först kanske då vi kör tre basilika, planterar om dem. Och sen så kanske vi kör då tre stycken chili, planterar dem. Och sen så under tiden då så kör vi därefter tre romansallar kanske och gör en god cesar. Kanske kommer en video på det också någon gång med den och sen plantera om och sen fortsätter så. För det finns något visst med att göra detta själv. Tekniken i sig är ju inte nödvändigtvis så uppkopplad. Appen i sig har ju inte liksom riktigt någon koppling till det utan mer än att man får reda på baserat på hur lång tid det har den tror att det har tagit och bra, hur bra det har växt och får liksom information. Eller man namnger de här och så. Det är inte så mycket mig men kul grej. Kommer att fortsätta med detta. Just för att det är lite häftigt att odla själv. Jättefluffiga, konstiga känslor jag har nu. Den får betyg 4 av 5. Det som den faller lite på är att den då inte har dynamisk möjlighet att odla. Kanske någonting som tar längre tid på ena sidan och kortare tid på den andra. Sådär. Sen är den lite plastig. Men ja, så är det. 4 av 5. Om du tyckte det var intressant så ge gärna en tumme upp, prenumerera och vill du ge ekonomiskt bidrag så gå med på i Patreon, teknikverkan.com/Patreon.
Jag lovar, jag ska inte göra fler matlagningsfilmer. Jag vet inte hur matgeek och det här gänget klarar av stressen att både få ihop mat och filma vinklar. Jag håller mig till teknik. Ha det bra, hej!